Vilket lugn här är i Sundhult. 20 kor, 17 kalvar går här och betar. Och har gjort det i 37 dagar. Det vet du som följer den här kanalen. För vi hade ju en film om betesstrategi för ett tag sedan. Där vi berättade lite om att vi hade små foller, eller vi har små foller här i Sundhult. För att förbättra betet. Och nu har de gått runt här. Och det är dags att flytta dem till ett nytt ställe. Men vi kan ju berätta lite hur det blev med den flytten vi hade här i Sundhult. Det rotationsbete, det adaptiva rotationsbete vi har här. Så det är det jag tänkte berätta om i dagens film. Ja. Det här är sista biten som de går på här i Sundhult. Laker. Och för ungefär en vecka sedan så gick hönsen här. Längst upp här på den här biten. Och de har gått, eller hönsen har betat en bit ner här. Inte hela vägen ner. Det kan man se, det är längre gräs där nere. Men korna har nu trampat det när de har gått här i 2 dagar i denna follan. Här kan vi se exempel på att de har trampat ner det långa gräset här. Vilket gör att det knäcks, vilket är bra. För det vi åstadkommer med det är att vi skyddar marken här nere. Och det skyddar vi på så sätt att vi sänker marktemperaturen. Solstrålarna kommer inte in, kommer inte åt där nere och höja temperaturen på marken. Det håller kvar fukten där nere. Och i och med att solstrålarna inte kommer ner där också så minskar vi risken för att mikrolivet nere i marken skadas. För det är ju så, UV-strålning, vi använder ju UV-strålning för till exempel när vi har vatten för att döda bakterier och så. Och det är klart att i det översta jordlagret så blir det samma sak om UV-strålningen kommer ner. Så vi sänker marktemperaturen, håller fukten bättre. Det här kommer att dö när det har knäckts och bli som mat till mikrolivet i marken. Så det gör ingenting att de har trampat ner det. Och vi får komockor här som blandas med det som ligger ner och är dött. Ser vi att dyngbaggarna har börjat att arbeta med den här komockan här, precis som det ska vara. När vi fick djuren till Sundhult så började vi med att ha dem på råglyckan. Där de fick gå i 5 dagar. Och då hade det ju varit så himla kallt hela april. Så gräset hade inte växt någonting. Så på den platsen gick de 5 dagar och fick 2 ensilagebalar som komplettering till det betet som fanns där. Ett bete som i sig inte är så bra. Så därför ville vi gärna ha en bal och beta där. För vinterbete, det har vi märkt, det är det som boostar igång ett bete ordentligt. Och så där i början på säsongen, då får man ju ta det lite lugnt och offra mer eller mindre en bit för att andra betet ska bli någorlunda bra. Så att vi höll dem där innan vi släppte dem vidare till nästa hage. Men låt oss titta hur det har gått här nu under de här dagarna som djuren har rört sig över våra marker och våra hagar. Om vi tittar på hur länge de har varit i varje liten folla och det allra viktigaste, hur länge har den follan fått återhämta sig nu? Om vi tänker oss att vi skulle börja ett nytt varv med vårt bete här. Och de dagarna som ni kommer att se, de får vi ju anpassa efter hur många djur det är, vilket väder det har varit, vad det är för typ av gräs och så på själva marken.
That's sure something I could use. A cure for the air conditioned blues. Could you use some too? Och det ska man komma ihåg, när man gör den här betesplanen som vi gör här med solskensfarmarnas djur, då utgår man alltid från sitt eget bete. När man gör den här planen så finns det några saker som är viktiga. När man börjar att göra en plan så gör man en lista eller kvalitetslista över sina beten. Dina beten, hur bra dina beten är. Och gör en uträkning efter det, hur länge djuren kan gå på olika bitar. Man jämför sig alltså inte med andra utan ditt eget. Dessutom så lägger man till den aspekten att man ska ta hänsyn till livet. Var man vill ha djuren vid vissa tillfällen för att det ska passa med semestrar eller om man har event på gården eller om det är kalvning och man ska kunna märka lätt och sådana saker. Sådana delar ska också in i den här betesplanen så man vet var djuren ska gå när. Och sedan så är det här adaptivt. Så man får hela tiden justera beroende på vad det blir för väder, vad det blir för vind och hur livet kommer emellan också. Så det är en ständig uppdatering. Men när man har gjort den här planen och kvalitetsbestämt sina beten och sådana saker, efter ett par år, ja men då har du en bättre och bättre känsla för varje år. Men man ska ju också komma ihåg, ett år är aldrig det andra likt. Beroende på väder, vind, hur många djur du har, när de kommer in i olika beten och så. Och vad du vill uppnå på betet. För det kan ju vara så att du använder ju djuren som ett redskap. Och en bit kanske du vill beta väldigt hårt ett år eller en gång på året. Medan andra håller du ett snabbt bete bara för att låta det få vila längre. Du kanske helt tar bort en bit något då för att det ska få vila ännu längre. Och då säger jag vila, jag sa inte återhämta. Återhämta är när gräset kommer tillbaka, kan börja betas ner igen kan man säga. Vila, då har det återhämtat sig och fått vila ännu längre. Det är en härlig dag här. Ja, det var ju här du var med. I den här filmen Betesstrategi för en, jag tror det är 4-5 filmer sen om man går tillbaka i vår videokatalog från denna filmen. Då var vi, hade vi djuren i den här hagen och så flyttade vi djuren över till den hagen och de kom precis ifrån den hagen eller den follan här inne. Jag vet inte om du ser det men det är riktigt mycket med tistlar där inne. Det gillar bin. Tistlar har ju stora rotsystem som spräcker upp marken nästan som polrötter. Så att vattnet kan ta sig djupare, vilket vi behöver på den här biten.
Så det är ingen nackdel att det är en massa tistlar där. Det är bara bra. Det finns, vi har djur som äter tistlarna också. Så den hagen har inte betats på 32 dagar. Den hagen som vi flyttade då korna ifrån, när vi tittade på det, denna har inte betats på 30 dagar. Och den här hagen, den har inte betats på 28 dagar. Det var den 24 maj som vi flyttade djuren från den hagen till den hagen. Och idag är det den 24 juni. Och skulle vi haft kvar djuren här i Sundhult så skulle de nog ha kommit in i den här hagen. Men eftersom förutsättningarna är lite annorlunda nu än när de kom in där i mitten på maj, så hade vi nog delat av den. Plus att vi har en bit nedanför Söalleet som vi inte betade då, som de skulle få beta där också. Så det skulle dröja ytterligare tid innan de skulle få komma in i den här hagen igen. Så det hade fått växa till sig ännu lite mer. När jag tittar på den här follan som vi flyttade djuren ifrån, så det får gärna växa mer. Visst, det har återhämtat sig ganska bra. Men nu ska det få vila också. Vi tar djuren, som sagt var, till ett annat arrende som vi har i Solskensfarman och flyttar djuren. Så nu ska det här få vila. Och det behövs kanske, för vi tog hit dem i mitten på maj till Sundhult. Och då var det varmt och fint och så. Men sedan så blev det kallare när vi kom in i juni. Det har varit en ganska kall start på sommaren. Och lägg då där till att i år, om vi går från januari och framåt, så har det varit normal nederbörd eller över normal nederbörd. Det har liksom inte hunnit torka undan riktigt. Så det är ganska blött och kallt, och framförallt så har det inte varit så mycket sol som man kanske önskar sig, eftersom det är fotosyntesen med solljuset som får växtligheten att köra igång ordentligt med mikrolivet i marken. Vi ville ju ha tätt med planter, och vi ville ju att gräset skulle lägga sig ner så vi kan hålla fukten där nere. Men samtidigt så vill vi ha solljus uppifrån så att vi kan skicka ner liksom näring till mikrolivet. För det är ju det fotosyntesen gör. Den skickar ner näring i underjorden där det finns mikrober, bakterier, daggmaskar och allting som arbetar för oss. Och i symbios med växtligheten, alltså se till att växterna får mer näring och kraft att växa ovan mark och under mark, där rötterna kan utvecklas och i symbios med svamp och så vidare. På andra sidan vår kanal där borta, man ser kanske ett vitt stängsel längst bort, där gick djuren bara en dag. Och sen flyttade vi dem därifrån. Nu har vi haft hästarna, vi har två ponnis som har gått och gnagt extra mycket, för vi vill störa den biten extra mycket just nu. Och se vad som händer när vi stör den. Så vi har en avgränsning med stängsel diagonalt över. Så där kan vi jämföra lite grann. Nu skiljer det inom biten också. Men man kan se lite skillnad på vad händer om vi stör extra mycket. Jämfört med att man stör lite mindre på den biten. Men det är ju så många parametrar som spelar in. Bara på en liten yta så är det ju väldigt olika förhållanden. Så det finns ju ingen fast regelbok, inget fast recept som man kan köra efter, utan det vi kan göra det är att prova och se vad som händer helt enkelt när vi arbetar med djuren. Och så vädret skiljer sig från år till år också, så det är inte lätt att liksom säga att en sak är precis rätt. Just det året kanske det var rätt, nästa år är det inte rätt. Men man får försöka lära sig och se liksom mönster i det man gör, vad som händer. Så det är väl det som är lite nyckeln i betesplaneringen, att lära sig den, att lära sig se mönstren av betesplaneringen och dra slutsatser över det och hur du kan göra i för att förbättra dina marker där just du är. För vi får ju göra olika betesplaner på de olika fastigheterna som vi arrenderar. Så vi kan ha en i Sundhult, vi har en borta i Kärneby, vi kan ha en i Björshult och en i Tykegården. Vi har flera olika där vi liksom bedömer betena olika, så att vi kan samla det i olika betesplaner och hur vi flyttar runt djuren.
när jag tänker efter så är det jävligt häftigt alltså. Det är 39 dagar sedan vi släppte hit djuren till Sundhult. Må vara så att den första biten att de fick två balar där, men det var en dålig bit och vi ville ha lite vinterbetning på det sättet med balar där för att boosta igång och se vad som kunde hända och en hel del tramp med deras klövar. Sen är det ju 32 dagar sedan de var här och här händer ju grejer, här kommer ju tistlar och så. Jag observerar det, det är tistlar, tänker det att marken vill att det ska spräckas upp. Därför skickar den dit tistlarna. Oftast säger man så att de flesta fröerna finns i marken. Det är bara att de ska få rätt förutsättningar att komma igång. Och det här är ett steg. Första steget det är att vi spräcker marken med tistlarna. Och nästa så kommer det andra grödor. Men då gäller det att det inte bara är återhämtning utan att det också får tid på sig att vila. 32 dagar där, 30 dagar återhämtning där, 28 dagar, alltså 4 veckor eller en månad har det återhämtat sig där. Och nu får det vila också. Och med vila så kommer det fler örter i marken. Vi ökar biodiversiteten och får vi fler örter så får vi fler insekter, vi får mer mikroliv. Det är precis det vi vill. Det är därför vi kör med betesplanering och att vi kör med de här små follorna. Vi kanske skulle göra det här i Sundhult, bjuda in dig och visa mer noggrant hur vi gör när vi gör en betesplanering. I så fall får du skriva det i kommentaren om vi ska ordna någon sådan helg. För det tar nästan en helg att försöka greppa vad en betesplanering är och hur man gör den. För det är mycket. Många lager av tankar som ska in i det. Jag njuter av att sommarvärmen kommer tillbaka så här i slutet av juni. Hoppas du gör det också. Och så ses vi i nästa video. Jag säger hej hej från Sundhult.